Sen coronaviruset slog till med hemmakontor och social distansering så har allt fler människor blivit stillasittande. Och det kan få allvarliga konsekvenser för folkhälsan. En del blir helt isolerade hemma, andra missar sin vanliga träning när gymmet är stängt eller när träningen är inställd. Men det finns knep att hålla igång, till exempel med gruppträning utomhus. Ja, då följer vi efter mig då. Med avstånd från varandra. Folkhälsan kommer ju påverkas av det här, både psykiskt och fysiskt. Det är jag övertygad om. Jag tror att världen sitter mer stilla nu än någonsin. För att vi jobbar hemifrån och det försvinner väldigt mycket vardagsmotion som vi nog inte reflekterar över så mycket. Men vi slutar ju gå till bussen, till pendeltåget. Vi försöker handla mer sällan. Vi har inte samma sociala aktiviteter så att vi sitter ju hemma mycket mer. Ja, jag tycker att jag har tappat lite träningen när jag inte har gått till gymmet. Så att jag måste hitta de här sätten att peppa och pusha mig själv. Och sen byter ni ben? Största risken med folkhälsan är att man tappar så mycket muskelmassa. Och musklerna påverkar väldigt mycket hur vi mår. Alltså vår kroppshållning, vår fettförbränning och massa positiva saker. Så att det är en sak att man måste aktivera musklerna varje dag faktiskt. Och det går att använda sin kroppsvikt mycket. Springa intervaller och trappor, det tycker jag är det absolut bästa träningsredskapet. Klara, färdiga, kör! Folkhälsomyndigheten säger att träning är bra för folkhälsan och att gym, sim och idrottshallar kan hålla öppet. Men det finns särskilda råd. Träna helst utomhus och vara inne om man kan undvika smittspridning. Man ska undvika närkontakt, torka av utrustning och byta om hemma istället för i omklädningsrum. Och såklart hålla avstånd. Samma runda som vi sprang på uppvärmningen. Och sen springer man två sträckor var, två gånger var. Vi har ju faktiskt unika möjligheter i Sverige att vara ute och röra oss fritt på ett sätt som väldigt många andra länder inte har. Och gör man de här anpassningarna som jag tycker att vi tycker att det är möjligt att göra det, då går det att träna utan att riskera att bidra till någon smittspridning. Ja, jobbigt. Ja. Det känns helt bra, i alla fall efteråt sen när det är färdigt. Hur mycket träning får du till nu när det är coronatiden? Ja, några gånger i veckan. Ja, det är så ändå. Ja, förhoppningsvis utomhus. Det är bara kul att hålla sig igång. Det är inget tävling nästan i år. Det är inte det. Löpning. Nej, men tävlingarna har varit en morot för dig i vanliga fall. Ja, i vanliga fall. Målet var egentligen att springa Stockholm Marathon eller Valencia Marathon. Personer över 70 ska inte vara med på gruppträning inomhus, men rekommenderas att ändå fortsätta träna ute eller hemma. Ja, men så de som är 70 år äldre, det är perfekt att träna hemma då. Man kan träna i trapphuset som är föreslaget att man tar hissen ner, kanske till källaren, sen går man upp. Så gör man så att man får ihop minst 100 trappsteg. Det som händer nu är att många tappar sina rutiner och träning handlar ju jättemycket om rutiner. Kanske badhuset är stängt, den här yogagruppen man går på har ställts in. Och det är tufft att ha motivationen att träna själv. Så att det är jätteviktigt att försöka hålla igång den här fysiska aktiviteten om man har den möjligheten. Och då försöker vi göra allt för att hjälpa till med det här. Jobbigt, låsigt, men kul. De blir peppad och triggade av varandra. Då säger jag välkommen till Maj-Lis Helenius som är professor i hälsa och livsstil vid Karolinska institutet. Alla håller ju inte på så här mycket som vi såg i det här reportaget. Väldigt många blir extra stillasittande nu i karantänstider, kanske till och med sängliggande. Hur påverkar det kroppen? Ja, vi tappar alla de här fantastiska effekterna som fysisk aktivitet har. För rörelsen påverkar vikten, midjemåttet, blodtrycket, blodfetterna, blodsockret. Och vi ska inte glömma alla effekter på hur vi mår mentalt. Man sover bättre, vi blir piggare, gladare, mindre deppiga. Vi förlorar en del av det där nu när vi rör oss mindre. Hur snabbt tappar man muskler? Väldigt fort.
Det finns fantastiska exempel, en studie på 70-åringar som gick från friska 70-åringar från 6 000 steg till ungefär 1 500 steg. På 14 dagar tappade de nästan ett halvt kilo muskler. Det är mycket. Mm. Vad innebär det då om man sitter stilla som många av oss verkligen gör? 6, 7, 8, kanske 9, ännu fler timmar per dygn. Vad betyder det? Ja, det är livsfarligt att sitta stilla, brukar vi skruva till det lite ibland. Alltså man beräknar att när vi kommer upp över 7-8 timmar sittande per dag, varje extra timme per dag förkortar då livet med 22 minuter i livets slutända. Det är väldigt mycket. 22 minuter? Ja, det är ungefär som att röka ett paket cigaretter om dagen. Men det blir det inte mycket kvar av livet. Nej, det blir inte det. Men det är roligare att vända på steken, för det där är egentligen bara ett uttryck för att fysisk aktivitet har väldigt starka skyddande effekter, så vi vet att den som är regelbundet aktiv kanske lever ungefär 10 år längre. Mm. Men hur stillasittade är vi i allmänhet? Det är ju ändå många som är ute och tränar och rör på sig i skogen och sådär. Mm, och det är de vi ser. Ja, de senaste välgjorda undersökningarna visar att svenskar i övre medelåldern sitter i snitt 9-10 timmar per dag. 10-åriga barn sitter 9 timmar. Äldre sitter ännu mer. Vi har aldrig någonsin suttit så mycket som idag. Och det var före coronapandemin. Mm. Vad kan man göra då för att förebygga det här? Man kan göra mycket. Man ska veta att vi har underskattat vardagsrörelsen. Man kan bryta stillasittandet. Göra någonting varje halvtimme. Det enklaste är ju 10 knäböj. Mm. Varje halvtimme? Varje halvtimme. Gör du det? Ja, det gör jag. Man kan göra som vi såg här, det här fina inslaget. Att gå i trappor är fantastisk träning. Mm. Vi ska få till exempel på det. För det är ju då, som vi vet, farligt för både yngre och äldre när man blir passiv. Och nu ska vi ha med oss Per-Anders Ygberg från Lidingö som är 93 år gammal och som har börjat träna hemma. Berätta för oss, vad är det du har börjat göra? Jo, det är så här, jag träffade en kamrat. Så han berättade att han gick, tog hissen ner från 3 trappor och så gick han upp 6 gånger i rask följd på en gång. Och efter började jag göra likadant, och efter någon månad så märkte jag stor skillnad på bland annat på, först på balansen. Att man tror att balanssinnet styr det hela, men man måste ha muskler som reagerar på balanssinnets signaler. Och det upptäckte jag då att efter ett, nu har jag hållit på ett helt år och gått regelbundet 4, 5, 6 gånger i veckan. 6 gånger de här 3 trapporna. Och på senaste tid har jag lagt till så jag går, ja, det är, men meningen är att det ska vara så jobbigt. Jag har ungefär 100-105 i puls när jag kommer hem. Okej. Och det är det som gör det. Man känner hur kroppen får liv, och jag har ju blivit en helt annan person faktiskt på det här året. Vad kan du göra idag som du inte kunde för ett år sedan? Jag kan gå ut med mina kompisar och stå och prata med dem utan att de behöver ha med sig en fällstol till mig, till exempel. Och det är ganska trevligt för mig och för dem. Och jag kommer ihåg mycket mer. De har ju sagt nu, forskarna, att lillhjärnan, den lilla sjöhästen, växer till när man håller på mycket med kroppen. Och jag märker, jag har till exempel inte på ett år glömt att stänga dörren efter mig. Förr gick jag alltid och tänkte på, oj, har jag stängt ytterdörren? Och då så märkte jag att jag hade glömt den. På ett år har jag inte glömt den. Så det har hänt någonting med hjärnan. Och jag förstår ju inte det, men de har talat om att det beror på att med den här starka, att man får upp pulsen ett par gånger, flera gånger i veckan. Och jag är ganska trött när jag kommer upp 6:e gången. Tack så mycket. Men jag märker ju också att man får nästan ett... Ja, jag får tacka dig, Per-Anders. Tack så mycket för att du var med oss och lycka till fortsättningsvis med din träning. Ja, jag ska fortsätta. Hej då. Ja. Hej då, hej. Tack. Tack så mycket, säger vi. Vad säger du, Maj-Lis? Ett fantastiskt fint exempel, och det här behöver vi alla. Ja, men alltså att en 93-åring tränar så här, det är ju i sig fantastiskt naturligtvis. Men för gemene man, hur mycket ger det att gå i trappor? Att gå i trappor är fantastisk träning. Vi tränar kroppens största muskler, för det är lår och rumpa. Även den som är vältränad får lite pulsökning på tredje avsatsen. Så att, det är väldigt bra träning. Trappor finns överallt, inne, ute.
Det är bara att hitta dem. Det är bara att börja. Tack så mycket, Maj-Lis Elenius, för att du kom. Tack.